Hejsan hejsan och välkomna till Raft Sunday! Yay! Så nu har jag tänkt att varje söndag ska vi börja med, ja, spela lite Raft. Det kommer vara jag, Björn som kanske kommer göra oss, Korven kommer göra oss. Och så har vi... Jaha, tack. I alla fall, så jag har haft det spelat ganska länge, spelat ganska mycket och jag tänkte, vad kan vara en bra sak att ha till kanalen? Ja, här har vi det. Jävla Raft Sunday. Varje söndag kommer jag spela Raft, det kommer vara i 20 minuter och... Ja, jag hoppas att ni kommer vidare. Det kommer bli bättre och bättre. Per video som vi går framåt. Och... Jag ska prata om det här. Och istället börja med att... Tänka... Statistik. Så först ska jag... bygga fan med... där. Perfect timing. Att det kommer... Handla just nu. Jag behöver det också. Ge mig en. Vänta tills... där! Här kommer han igen. Det gör han. Han är trevlig. Sönder min båt ibland. Gör han varför? Mannen är ganska trevlig. En bra granne. Han brukar byta min rumpa. Varför är det så? Jag tänker faktiskt inte ens ta upp varför. Det får jag nog göra i en annan video. I alla fall. Så då har jag bara tänkt att vi skulle börja med grunderna. Börja bygga upp båten. Fixa lite saker. Lite syster och mat. Så ifall vi kan överleva på den här båten. Tillfället. Och det ser ganska bra ut nu i början. Jag kommer på nu att jag ska göra en hammare innan jag börjar med matsaker. Så, bygg hammare. Kan vi se in lite för. Och... Vad i hela... nice. Det som är inte nice är att jag inte har något byggmaterial. Byggmaterial. Du menar att jag inte har något ankare. Så jag kan inte riktigt slå mig ibland där tillfället. Hej Göran. Hej Göran. Hepp. Ja, kom igen. Okej. Ett nice start. Jag har 4 rödbetor och en potatis. My little potato baby. Ja. Kom hit. Där. Så nu har jag en enkel vattenrenare som jag behöver mer plats till att jag hatar den där just nu. För att jag hatar mig själv, för jag har inte något. Här, ankare. Så är jäkla... Det var 2 stycken. Det är Göran varför. Känner ni, det är därför han är en dålig granne. Han kommer och äter mina saker. Inte trevligt, nej. Nej, men han stör mig inte. Han bara kommer ingenstans. Bara nafsar på min båt. Jag vill överleva här. Nej, inte alls stör ut. Nej, Göran. Inte alls, nej. Jag kan inte. Bara... Sen tar...
Nej, plast. Jag ska rengöra hela havet. Den här plast har. Och fan, så länge jag händer. Ny. En plast. Och just nu inte har någon. Okej. Bara. Det ser ut mat. Plantera potatis. Plantera. Lägg in rödbeta. Börja igen. Börja den. Vi kommer ha lite tekniska problem här, så vi ses om en stund. Och vi är tillbaks. Nu när jag har plast så kan jag göra det här. Fråga in eftersom händer. Den jag kan säga är att göra nästan bit om det här, min skäck. Mitt arsel. Mitt dyrbara arsel. Det är det jag kan säga. Jag tar sån av det. Jag har fish kebab. Fish kebab. Jag vet inte hur man ska säga, men... I alla fall... nej. Plast. Tackar. Oh, mer. Wow, till mig! Åh, så... Okay. Vi får med en sak som skulle få bli rätt mycket att göra. Då kan vi få en här. Och sen om jag byggde... Vi tar här. Vi tar där. Och sen bygger där. Då kan jag sen göra... Vänta. Jag fick en smart idé, men sen kom jag på att min smart idé inte är riktigt smart. Vi behöver några mer saker som vi inte kan ha just nu. Den där. Så. Ja, det kommer på en bättre idé. Jag fick se det här. Inte fått det. Okej. Tackar. Vänta. Ja, fan. Missade den där hittade lite då. Fan. Nästan typ 3 gånger spel. Löv. Gimme. Nej, fler inte. De går ner utan bak. Och nu behöver jag med. En punk. Nice. Gå med. Och ner. Så, ja, till så. Kom igen. Kom igen. Den. Gör det här. Vad tänkte jag mer? Nej. Jag tänker ta tur där med dig senare. Vi får ta ett snack om det senare. Just nu är jag upptagen med att överleva här. Nej, blir det inte. Så bara försöker jag... Jo, kan jag sätta upp den? Nej. Nu kör jag då. Thank you.
kom hit, kom hit, kom hit. Och inget trä, självklart. Nu en båt, ja, nu en båt. Okej, tänk, så bara sätter ner bara för mig. Så, så. Nu. Så, dåtid, dåtid. Det är inte dåtid. Det är inte dåtid, så nu kan visst sova. Morgon. Ja, ta bort sängen. Och jag ska inte smycka göra en sån. Ta sängen. Bra. Två år, så är jag åtta. Jag är blind. Svar inte på den frågan. Nu är okej. Bara för nu dricka saft. Okej, det hjälper inte alls. Igen. Samt strätt. Panka. Jag icke vill dö, jag icke vill dö, jag icke vill dö. Kom igen, fan, jag är idiotisk. Med en plank. Så, och så vänta in. Ja, det är bra att ha mer plank än lite. Det är inte mycket för lite. Ät mer. Kom igen, det här är inte mitt liv här. Hej Aron. Oj! Jag behöver inte den. Ni hörde ingenting. Ja, fan. Kan jag göra den? Det som hände nyss där med att göra dem ner. Det var samma sak när jag behövde fixa en ny sån här. Göran kommer sen, fast den gången hade jag tur och Göran vill inte för mig. Och kort paus. Och nytt box. Nej, inte igen Göran, inte igen. Fan. Nej. Det är inte något. Göran, jag hatar Göran. Hepp. Ja, just det. Wow, jag kan inte göra... Mopp potato. Nobody touches my potato. Det går faktiskt ganska bra. Nu orkar jag inte. Japp. Med trä. Miljö. Segel eller något annat. Vi får något annat först. Tänk på hur det går. Kom och ta den. Japp. Ja.
Jag vet inte. Vad händer om jag... Ja. Så uppe här. Och jag kan hälsa med. Ja. Mat har jag. Har ingenting i bilen. Potato, hjälp mig. No! Okej, lite mer. Näppan. Vet du hur kastar? Ja. Vet du hur kastar? Det är bara för att jag är hungrig. Mogligen har jag ingen styrka i kroppen. Min kropp går mat, men jag är inte mat. Det blir svag. Jag kan typ säga att... Kroppen är som The Rock när man ätit, fast när man blir hungrig så blir jag som spaghetti armar. Man blir en mac and cheese, gott, men mer... Det var en dålig förklaring, bara. Det var en dålig förklaring. Är något för? Var inte någonting. No. Du har utrett allting här nu. Nej. Fan, vad är det du trätt på nytt? Nej. Oh, jävlar, jag... Den här... Jag var själv rädd att ramla ner, bara ramla ner... En gång. Jo, men en gång, ramla ner en gång. Så var det... Ja, oh, det gick nästan det. Så, nu har jag en ny. Jep. Jep. Det är klimat! Okej, då är det dags att avsluta då. Jag lär mig att det här... Och vi måste få göra... Nu avsluta här hemma. Vi får göra det. Men då säger...
Och då ser vi, det var för det här avsnittet och din jävla. Det var för det här avsnittet, så vi ses nästa söndag. Bye bye.